Biter de sig fast. Sjölund. Och här Sebastian Andersson! Den före detta djurgårdaren gör 1-0 för IFK Norrköping. Och det är ett synnerligen fint inspel som bäddar för det här målet. Ja, det är efter en ganska lång period där Norrköping har visat vilket tålamod man har. Man egentligen bara vaggar bollen runt. Och när sedan inläggsspelet kommer så får man slå det 2 gånger om. Och ja, vi pratade om det redan ett par gånger. Styrkan i kroppen. Sebastian Andersson, Elocek släpar lite grann. Kommer inte upp i linje med övriga backlinjen. Och är ju sen också, får vi säga, chanslös i den där duellen med Sebastian Andersson. Sjölunds fina vänsterfot, före detta Djurgården. Till Sebastian Andersson, före detta Djurgården.